En man springer mot den mörka flyktbilen och hoppar in. Tillsammans med sina kumpaner i bilen har han gjort inbrott i en villa. Familjen som bor där var bortrest men kunde ändå i realtid följa händelseförloppet via övervakningskameror inne i huset. De ringde polisen som snabbt var på plats med en helikopter och kunde följa gärningsmännens flykt. Och de hinner inte långt innan en polisbil står och väntar på dem i en korsning. Polisbilen tar direkt upp efterföljandet. Den fortsätter in på trafikerade vägar där flyktbilen zigzackar mellan körfälten för att försöka komma undan. När bilen kommit ut på motorvägen dyker även en MC-polis upp och deltar i jakten på inbrottstjuvarna. Senare vid en korsning får föraren kanske upp hoppet för ett kort ögonblick. Han svänger ut framför en taxi och polisbilen hamnar bakom. Men helikoptern tappar inte bilen ur blickfånget och polisbilen är snart i kapp. Men nu vill polisen få stopp på den flyende bilen. I den första rondellen kommer polisbilen nära men lyckas inte ramma. Men inte långt efter kommer de fram till en ny rondell. Och där får polisbilen träff. Bilen spinner runt och blir stående på tvären i rondellen. Och polisen kör in i bilen ännu en gång. Två poliser springer fram och den ena krossar rutan med sin batong. Men istället för att ge upp trycker föraren på gaspedalen på nytt. Och med krossad sidoruta fortsätter bilen ut på motorvägen igen. Till slut kommer de fram till ett ställe där vägen är avstängd. Den flyende bilen kör runt avspärrningen. Men fastnar till slut i ett dike. Poliserna drar sina tjänstevapen och personerna i bilen tvingas ut en i taget. Domen i Lunds tingsrätt för de fyra inbrottstjuvarna blev mellan skyddstillsyn och fängelse i ett år och två månader.